scenen. Ja, där är Sen är det. det ändå så här jäkla många scener. Utan. För det är den som är bra kompressen. Lite längre. Då måste jag ju nästan fråga om din karaktär, i och med att du har den intressantaste karaktären i hela castet. Strävade du efter att få den här karaktären mycket, och hur förberedde du dig för den här? Jag vet ju att det var kroppsligt liksom svårt, men... Jag har ju tränat kampsport eller liksom kickboxning, thaiboxning, boxning. Min tränare som heter Gago har en egen, liksom, utvecklat sin egen stil som han då, som jag har tränat med honom. Och vi började, nu ska vi se, i september tror jag vi började förra året. Så ett halvår innan jag började filma så började jag träna. Och jag började ta motorcykellektioner då också. Och sen så tog jag motorcykelkort på våren när vi filmade. Så de första förberedelserna var ju träning för att liksom, egentligen inte så mycket för att lära mig slåss utan för att bli liksom lite grabbigare, lite kantigare i kroppen och liksom också för att bli stark eller liksom, för det är väldigt många fysiskt ansträngande scener och man har ju större chans att liksom kunna göra dem och att inte skada sig själv så mycket. Liksom, fysiskt bättre form. Och sen så har jag lagt om mina matvanor lite. Så jag har en dietist också för att liksom få bort lite underhudsfett och bli lite kirrigare. För jag ville att hon skulle bli liksom mera, hon är ju någon slags pojkflicka på något vis eller som en tjej som inte tycker så mycket om att vara tjej och inte tycker om att bli betraktad eller bedömd utifrån att vara kvinna hela tiden. Så hon har ju också en kroppshållning och liksom ett förhållande till sin kropp som är rätt komplicerat. Hon knullar ju både män och kvinnor och liksom, så hon är väl rätt så, hon är inte homosexuell men hon är sexuell fast tycker inte om att liksom bli sexuell. Och sen hade jag ju långt hår från början så kapade vi av allt håret, eller liksom ena sidan och sen klippte vi andra sidan lite kort så vi provade oss fram. Jag och Jenny Fred. Och sen så där är Jenny Fred. Sen så vi piercade mig i ögonbrynet och längs hela här. Så kunde vi använda, jag hade hål i näsan när jag var tonåring. Så vi kunde använda mina gamla hål i näsan. Och sen så har vi satt den här också. Vad gjorde vi mer? Jag har låtit håret växa ut så under armarna och lite. Nej men sen så är det som, det där är bara yttre grejer. Sen är det den största biten är ju liksom en inre process och en inre förberedelse. Precis, hon är så otroligt begåvad samtidigt som hon har lite sociala problem. Ja. Men kände du någon gång som shit, det här är en supermänniska liksom, för hon är ju ja, men hon är ju, ja, alltså i boken så är det ju lite nästan lite seriefigur över henne liksom. Det är inte riktigt trovärdigt om man liksom radar upp hur hon är beskriven och så som hon äter, så som hon lever. Alltså hon äter bara skräpmat men springer som en jävla pil så fort det är någonting. Liksom hon är skitstark och kan liksom slå ner liksom folk fast hon liksom röker hela tiden och är anorektisk och pytteliten och liksom. Och hon är skitful, står det på ena sidan, fast män blir sexuellt dragna till henne hela tiden. Så att liksom, det är rätt motsägelsefullt beskrivet ju. Men så jag har väl liksom behövt göra det till mitt eget eller till mig. Liksom. Jag har ju behövt förstå allting som hon gör och säger och liksom alla handlingar och hennes historia. Och hitta det i mig själv. Liksom. Och skita i och försöka släppa lite att det liksom, finns böcker som är skrivna och att det är massor människor som läser böcker och hela den där karusellen. För det är inte verkligt ändå liksom. Nej, det är väl något som alla får problem med när man spelar en karaktär som finns i en populär bok sådär, folks förväntningar och sånt där. Ja, det är för jävligt. Det går ju bara att göra folk besvikna. Liksom, vad fan ska man... Jag har liksom tvingat mig själv att ta bort och ska skita i kritik och förväntningar och att det ska vara en publik som tittar på det. Liksom.
Sen så fort vi börjar jobba så blir det ju så jävla konkret och slitigt och oglamoröst och blodigt och jordigt och geggigt och kallt. Liksom. Så då känns det så jävla... det känns så oglamoröst och liksom långt borta från... Det blir väldigt konkret liksom. Det blir väldigt direkt. Nej men så då, jag har ju liksom behövt hämta allting. Hämta det från mig och inte... Alltså allting som är hon måste ju hämtas från mig. Då är det ju som vilket jobb som helst. Då är det ingen skillnad att det är hämtat från böcker som folk läser. Vill du ha mig där? Nu kan jag fortsätta fråga eller blir det jobbigt? Ja, jag kör på det. Hur känns det att medverka i en sån här lång produktion? Jag vet inte, du kanske har varit med, jag får med att du var med i någon serie och sådär, men det här är ju ändå otroligt mycket bilder som ska tas hela tiden och många scener. Jag har aldrig gjort någonting som har pågått så här länge. Jag gjorde 3 kronor när jag var liksom 16, men jag var bara med i 12 avsnitt. Det var kanske 4 månaders inspelning bara. Så det var ju tjena farsan. Det är bra. Sen så... Ja, jag har gjort en sån här labyrint, men jag var knappt med i det liksom. Jag har inte gjort någonting som är så här... Det är både och liksom. Det blir jävligt slitigt. Till slut vet man inte riktigt vad som är vad och vem man själv är. Liksom. Men det finns ju också någonting som är skönt med att tvingas liksom hålla på med någonting så länge. Man liksom växer ju in i det och svettas in i det och liksom slits ner. Det blir bara ett jävla ras till slut. Det känns aldrig någonstans ostimulerande att ha samma karaktär, eller börjar du liksom att hitta nya idéer och sådär, fördjupa det ännu mer hela tiden? Men alltså grejen är, det handlar ju så mycket om, det här är ju en människa som det händer så jävla mycket med hela tiden och som också utvecklas eller förändras rätt mycket och utsätts för rätt mycket under de här 3 filmerna. Så det är ju aldrig liksom tråkigt. Sen är det ju frustrerande. Jag är så jävla mycket ensam. Och det är så otroligt många scener där jag är själv. Och det kan ju vara tråkigt. Därför jag längtar efter andra skådespelare. Jag och farsan här hade ju några scener ihop. Och det var ju liksom... Jag blev ju... Det var ju bara lycka att få slå yxa i huvudet på honom och hela tiden liksom. Vad är det som får dig att söka mörkare roller? Jag har sett det mycket tyngre roller som är riktigt krävande. Känner du att du har behov av det? Annars känns det på att låtsas att göra lättsamma roller. Det är först när du gör såna här svåra roller som du känner att det verkligen, du får ut något av skådespeleriet. Nej, inte så liksom. Men däremot så tycker jag att ofta så är manus jävligt förenklade. Att det är liksom inte hela människor som... Det är ofta liksom... Karaktärer är ofta mer liksom en representant för en viss människosort. Och rätt så liksom klyschigt och förenklat och banalt skrivet liksom. Det mer ska vara liksom tydliga karaktärer liksom. Det här är en sån människa, det här är en sån människa. Det tycker jag är väldigt tråkigt, för människor är ju... Så i verkliga livet är ju människor jävligt komplicerade, och det är ju inte uppdelat liksom mellan good guys och bad guys, utan det är ett jävla liksom, det är skitsvårt, och folk gör kanske fruktansvärda handlingar eller liksom så i en viss situation, och sen i en annan så är det liksom, alltså det är ju otroligt dubbelt, och det tycker jag är mycket mer intressant att spela människor som är mer komplicerade. Och sen är det mer att det som råkat bli så att det är liksom folk som är olyckliga och svarta och liksom. Men jag tycker inte att det finns något egenvärde i att det är mörkt eller att det är liksom sorgligt eller liksom hemskt, utan det är mer att det oftast har det varit de historierna eller de karaktärerna eller de relationerna som är mer intressanta, tycker jag. Som det skulle dyka upp ett bra komedimanus med en välskriven kvinnlig karaktär, du skulle inte tveka alls. Jo, jag skulle nog säga nej. Men jag tycker inte så mycket om komedier faktiskt. Just komedier är inte liksom... Jag är nog rätt tråkig också, så jag tror inte det skulle funka. Nej, men liksom... Jag dras väl också till liksom,
relationer och karaktärer som är liksom lite spruckna eller på gränsen, där det inte är så jävla liksom lätt eller lyckat eller så. Jag tycker att det är mer intressant. Jag tycker också att det är mer sant på något vis till det som jag har sett av livet. Så det är väldigt få människor som är sådär luktfria och vackra och lyckade som det kan vara i vissa liksom, filmer ibland. Absolut. Vill du säga något om din Lisbeths relation till Blomqvist? För att det är en väldigt speciell relation som sträcker sig under 3 böcker. Och det är en väldigt annorlunda kärleksrelation på ett sätt. Men de kompletterar ju varandra och har så olika sidor. Mm. Nej, men hon är ju liksom känslomässigt underutvecklad på ett sätt till att börja med. Och liksom har ju extremt svårt för relationer, för känslor, för andra människor. Och egentligen så är hela liksom, situationen med Micke Blomqvist i liksom, första filmen är ultimat för henne för att kunna öppna. Därför att de har en uppgift. Det finns liksom en anledning till att de ska befinna sig på samma ställe i en liten jävla gäststuga. Och de jobbar med någonting som har ett uppdrag, liksom, någonting de ska lösa tillsammans. Och då liksom, kan det råka bli så att man sitter bredvid varandra nära, fast man har liksom, ett fokus där. Och då kan man liksom, sakta öppna lite här utan att det är det handlar om. Så jag tror att liksom, det växer fram någon slags förtroende och det ger henne liksom en möjlighet att öppna sig för honom. Och jag tror att hon älskar honom. Och sen så är det ju en sorglig kärlek, för att det kommer ju aldrig bli dem. Liksom. Och hon klipper ju det sen och liksom kommer ju aldrig erkänna eller öppna för honom, tror jag. Hur känns det att jobba med Daniel Alfredsson? Bra. Han jobbar väldigt snabbt. Jobbar han snabbt förhållandevis till andra regissörer och sådär? Otroligt liksom olika, men det går ju rätt fort nu. Jag vet inte om det är hans val. Det känns ju mer som att det är produktionens val. Så att han försöker väl göra så bra han kan i den formen som finns. De förutsättningar vi har fått. Och han är liksom gör allt han kan. Och sen så skulle man ju nog önska att det fanns mer utrymme för vissa scener eller situationer ibland. Det tror jag nog också att han önskar. Så att jag tror inte han kanske egentligen jobbar så fort. Men han anpassar sig och han är nog rätt bra på att liksom göra det bästa av situationen. Hur vill du att en regissör ska vara på, eller snarare hur vill du att stämningen ska vara på inspelningsplatsen? Du har jobbat med flera olika regissörer. Gillar du improvisation eller gillar du att repetera allting, eller vill du ha det ganska färskt? Jag tycker om, alltså det är lite olika utifrån vad det är för relation. Vissa relationer, vissa situationer så känns det som att improvisera fram eller liksom ha möjlighet att hitta och liksom undersöka och se vart det tar vägen, att det är liksom otroligt viktigt. Men jag tycker det är som egentligen, så det, allting hänger ju på manus och det är så otroligt sällan manus är så pass bra som jag skulle önska att de var. Så det är otroligt liksom beroende på vad det är för relation man ska in i och liksom. Jag tycker inte att det är så viktigt att det är trevligt och att det finns ett gott fikabord. Jag tycker att det är viktigare att man liksom tar på allvar vad det är för situation man ska in i, och att det bästa skulle vara om det fanns förutsättningar för att om det någon gång tar längre tid med en grej eller att man liksom har filmat hela grejen och tycker fan vi är klara och sen det är vi ju inte. Vi skulle gjort den så att det fanns möjlighet att göra om liksom, eller jobba om eller ta fler tagningar. Ofta så kan man liksom tvingas till ett kanske snabbare beslut eller liksom välja en liksom mer direkt väg till någonting för att man är liksom duktig och vill liksom hålla produktionens ramtid för allting och liksom man vet att scenen bara har så här mycket tid, så kan man liksom kanske ta liksom beslut lite för snabbt. Jag skulle ibland önska att det fanns möjlighet att liksom
jobba sig in i det lite mer och liksom gå ner sig lite i det. Men jag har ingen speciell teknik eller inget speciellt sätt som jag tycker är så att föredra. Det är helt avhängande på vilka man jobbar med. Och det är liksom extremt viktigt vilka de andra skådespelarna är. Allting hänger på det. Man är liksom chanslös själv. Hur bra man än liksom försöker göra det eller hur mycket man än försöker gå in i det. Så är det liksom, om de andra runt omkring inte vill liksom ge sig in i det på samma sätt eller liksom, då är det ju rätt svårt tycker jag. Jag vet Stellan Skarsgård och Daniel Day-Lewis tittar aldrig på sina egna filmer. Kanske när de visar den på premiären, men de har mycket svårt. Har du svårt att kolla? Vad tror du det kan bero på? För det är oftast väldigt bra skådespelare som har så svårt, så att det är lite motsägelsefullt att när det är så bra så är de ändå missnöjda med det, för det känns inte 100%. Ja, men det är väl det. Man kan inte gå omkring och vara nöjd. Då finns det väl ingen anledning att fortsätta. Alltså, det finns väl någonting som är rätt så... Om man aldrig blir nöjd och om man hela tiden känner att man liksom måste vidare och tycker att man inte gjorde tillräckligt, då finns det ju en anledning att hela tiden kriga vidare och sträva liksom till att komma längre. Men sen så är det ju också, man har ju någon slags föreställning om hur man låter och hur man är som aldrig stämmer med hur det verkligen det som man sen ser. Och jag försöker också liksom befria mig från mina egna komplex och min fåfänga och liksom mina egna låsningar när jag gör en roll. Liksom, för att inte min egen skit ska hamna i vägen. Liksom. Och då är det så lätt att drabbas av alla komplex och fåfänga när man sitter och tittar på det efteråt. Så jag tycker att jag kan titta på det liksom när jag är klar med allting. Liksom. Men absolut inte nere i det. Och jag tycker aldrig om det jag ser. Det är väldigt, väldigt sällan. Sen så kan jag mer ha ett minne i kroppen. Jag kan veta att liksom, okej, jag och Peter Andersson i den situationen, i den fruktansvärda scenen. Vi gjorde allt vi kunde. Vi gick så långt som vi då kände att vi liksom hade möjlighet till. Liksom. Vi undersökte i alla fall gränserna och den relationen. Och då kan jag känna, då skäms jag inte efteråt. Eller då är det egentligen skitsamma om det blir bra eller dåligt. Då vet jag att vi liksom kastar oss in i det. Och så det spelar inte egentligen så stor roll om det blir bra eller dåligt. Då kanske det i alla fall kan vara något ögonblick som är sant. Liksom. Och då kan jag känna mig liksom ljus till det efteråt. Känner du någon gång när du gör sådana scener, till exempel som i Lazy Diamond och sådär, att det är att du får sätta ner foten, eller är det du som pressar på mycket och sådär? Känner du det att du får en kick av det och vågar göra sådana saker, eller känner du ibland att... Jag får bara en kick av när det känns som att man tillsammans med de andra man jobbar med hittat liksom rätt på något vis. Jag får liksom inte sådär ensamma kickar av att jag vågar grejer. För så liksom, så känns det ju aldrig. Sen så är det ju alltid liksom, bråken får man ju ta kring manuset. Och liksom konflikterna om vad man tycker. Om man har sagt ja till en film och sagt ja till ett manus, då tycker jag att det är min skyldighet att gå in i det och göra allt jag kan. Och sen om det är vissa saker som jag inte vill göra, då får jag ju säga det innan jag tagit ja. Alltså, om jag vill inte göra den där scenen, då får vi ta bort den scenen eller skriva om här eller liksom. Men sen när man väl gett sig in i det, då får det kosta det kostar eller krävas det som krävs liksom. Sen är det vissa grejer som jag aldrig skulle göra, och jag har ju liksom massa egna gränser och liksom, jag vet ju själv vad jag aldrig skulle vilja eller liksom vara med på att gå över liksom, i mig själv. Och det har jag liksom inte gjort sen. Sen är det handlar om liksom förtroende och överenskommelser med dem man jobbar med hela tiden.